Jag heter Christophe Premat och jag är lärare i franska liksom på romanska och klassiska institutionen. Och vi, jag är också pedagogisk i år med Centrum för lärarutbildningen. Och jag jobbar med så att säga, det akademiska skrivandet. Och jag tänkte att det finns så mycket hjälp på Stockholms universitet. Det finns en språkväxtstad. Vid studenthuset. Det finns också material från biblioteket. Men det är mest på engelska och svenska. Och för dem som skriver en uppsats i annat språk det finns det inte så mycket hjälp egentligen. Så jag tänkte att det, det skulle bli intressant för att vi också har en institution som heter romanska och klassiska institutionen. Att vi jämför olika strategier att skriva liksom en uppsats i annat språk. Och Det var därför jag tänkte att uh, vi skulle starta ett seminarium på termin, liksom ett tillfälle på termin med uh, uppsatsskrivandet i ett romanskt språk. Uh, och vi kommer att utgå från det ni skriver eller det, det ni kommer att skriva eller kanske det är bara... Ni, ni kanske har ingenting att skriva just nu men det är viktigt att att vi pratar om olika strategier för att uh, skriva en uppsats, det, uh, det är inte så lätt. Uh, det måste vara jobbigt att skriva. Och Jag ska också visa er olika verktyg eller olika tekniker liksom för att underlätta processen. Jag vet att vi har skickat meddelanden till uh, olika nivåer. Så... Uh, det är kanske några som är i portugisisk två, franska två eller, eller spanska två fram till kandidatexamen. Så det blir kanske olika skrivningar som ni har. Det ska vi prata om. Och jag tycker att... Hej! Jag tycker liksom att vi ska, vi ska prata om det ni skriver om först. för att se vilka frågor ni har kring uh, era uppsatser. Och jag tycker det är bra att idag vi idag också jobbar i olika grupper. Först vi ska vi prata om era teman, liksom era frågor. Sen ska vi prata om källor. sen om uh, skrivandet, processen. För jag tycker det är viktigt att inte missa några steg. För att jag tror det, det är en tendens... Hej, hej, välkomna. Det är en tendens att, slänga sig i, att kasta sig direkt i temat, att googla, att kolla på olika referenser och uh, man undviker i så fall den där brainstorming-fasen som är väldigt viktig. Så Det är därför att uh, vi ska prata om sådana saker. Men jag tänkte, om vi uh, kort med uh, din granne, om du kan liksom prata om uh, vad du ska skriva om, i vilket språk, och så vidare. Och, uh, är det en uppsats? Är det någonting annat? Så att vi vet uh, era förväntningar. Okej? Okay? Sen ska jag prata lite mer om det. Mm. Så. så ni kan vara liksom, tillsammans om ni är tre liksom, i en rad. Hur många läser spanska? Majoriteten. Franska? Italienska? Portugisiska? Bra, wow, vi har liksom alla språk. Uh, ska vi liksom göra en liten runda av uh, vad ni gör och tänk på det uh, förväntade studieresultatet. Liksom vad är syftet? För, liksom, uh, det är alltid bra att kunna förklara vad man skriver om till någon som inte vet om det. Så Ska vi börja med det. där rupe Vi har faktiskt ingen uppsats just nu som vi vet om. Jag är bara här för att få lite information. Jättebra. Då får du sitta kanske med någon. Är det samma situation för dig? Och jättebra, försök att, att blanda liksom med någon som, som skriver någonting, för då kan ni också ge återkoppling. Det är jätteviktigt. Det är en process att kunna också förklara till någon vad man skriver om. Om man har svårt att förstå vad ni skriver om, då är det någonting som ni kan förbättra kanske. Jättebra, så vi ska, det är kanske två som skriver uppsatser idag Uh, nej, men det, uh, det, uh, det gör inget, så att säga. Um, samma sak för er? Och ni kan uppsats? Ja, uppsats? Vad är uh, temat? Ja. Jättebra. Och det, uh, vilken nivå är det? Kandidatexamen? Ja, just det, så det är uh, intressant. Det är uh, ganska avancerat. Då. Du? Det är det Och det är också en författare?

Ja, det är intressant för att vi ska prata om det liksom på, med ett liksom annat perspektiv, om, uh, från uh, språket där man ska, som man ska använda, från uh, uh, modersmål till språket. Ja, ja. Du, Det gör det, uh, ja. ja, inget, Det uh, är ni välkomna. Så det är, samma sak för, är det liksom hela...? <laughs> uh, ursäkta att jag kan inte kan namn så jag, jag måste peka. Ja, men det kommer. Så ni ska bli sugna på att skriva efter seminariet, eller hur? Ja, jag håller på att skriva. Att ja, är i spanska, och det är det en... programmet. Så då är det avancerade nivån på uppsatsen. Och jag ska skriva om IKTs möjliga påverkan på motivation hos, hos elever, så alltså teknik. teknik. Hjälpmedel, tekniska hjälpmedel för uh, deras motiverande faktor. Mm. Så det är språkinledning så kan man säga, eller hur? Ja. Är det, ja. är det... Alltså, det måste ju vara en didaktisk uh, inriktning på, på deras liv. Uh, och det jag undersöker är alltså till exempel appar som har uh, som utgångspunkt att de ska vara för att lära sig språk. Okej. Okay. Ja, intressant. Det... Uh, ni två? Nej, ni skriver... Uh... Vi ja. uh, ska börja skriva. i språkvetenskap. Okay. Uh, om Amelina tons adjektiv, en författares. Uh -huh. uh, hur man använder adjektiv. Hon skriver väldigt satiriskt. så I någon form ska jag väva ihop någonting. Hur hon använder adjektiven för att få fram personbeskrivningar. Ja. ja, låt det vara. Okej. Okay. Så so, Amelie Noton ja. från Belgien? Ja. <laughs> Okej, okay. bra. Är det andra uppsatser som, som uh, skrivs? Uh, ja. ja, jag ska skriva, samma, jag ska skriva eh, inom spanska. Ja. Och det har förståelsen, mm. uh, tekniker för eh, elever i gymnasiet. Vi okay. alltså, ska granska två metoder mm. och vi får se vad, vilka metoder eller blandning av metoder hjälper mest. den ja. Språkfärdighet, så att säga. Hur? Så det är språkinlärning, språkfärdighet. Inna i hörförståelsen. Ja. Bra. Andra uppsatser? Portugisiska? Ja? Okej, okay, i portugisiska alltså? Okej, okay, språkvetenskap. Och det är ingen som skriver på italienska just nu? Men som ska skriva? Så, och ni skriver ingen uppsats i franska 2, så det, det kommer sen. Så det blir jättebra. Att, bra, tack! Um, så so det det vi gör idag så det är, det kanske låter lite teoretiskt men vi kan koppla till era uppsatser. Eller det kan bli också en uppsats som ni vill skriva om i framtiden så vi kan också ta den som ett exempel. Men jag tänkte att det är viktigt att kunna uh, prata om frågeställning uh, och uh, källor idag. Uh, och sen att skriva i annat språk. Och där liksom kan där man ha en variation, det kanske är vissa av er som kan uh, spanska, som har spanska som modersmål eller, eller franska som modersmål, då är det lättare, då är det en annan process. Men vi ska ha den där översättningsprocess mellan ett språk och ett akademiskt språk. så Det som är svårare här är det att vi måste skriva en akademisk text på spanska, eller på franska eller på italienska. och det är det är uh, jag tycker liksom att det är det ni, ni behöver hjälp med det här för att det, det är inte så lätt men det kan bli, i slutet, det kan bli en fördel att skriva i annat språk och jag ska visa varför. Uh, så, so, combination of academic writing and foreign language. Det, det är också uh, mitt tema egentligen idag. Uh, hur ska man uh, få någonting, någon kraft i den här kombinationen mellan akademiska skrivandet och främmande språk. Um, just Det Så det, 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 blir, det låter som en straff men det är ingen straff egentligen. Det blir en kraft. För att om ni översätter och ni ska se, det finns olika verktyg som man kan använda på ett smart sätt för att undvika att fastna någonting i det här skrivandet. det är jobbigt och jag ska ha tusen källor på internet och jag vet inte hur jag ska uh, välja dem. Jag, jag har svårt att formulera liksom, en frågeställning och så vidare. Um, det är också uh, ett begrepp som är väldigt uh, viktigt. Det uh, uh, idiomatiska uttryck, att det som är svårt det är också att jag måste skriva så jag ska läsa också i annat språk. Det är viktigt. För vissa uppsatser, ibland när man kollar på olika källor, då har man tio källor på, på svenska eller engelska och kanske två på spanska. Man ska tänka, då är det någonting som är, som är fel. Så jag ska prata lite allmänt. Så jag förstår att man kan bli frustrerad om man skriver liksom en uh, avancerad uppsats, men egentligen det är det samma problem som uppstår. Frågeställning, det är, är viktigast, den viktigaste fråga som ni ska också kunna besvara. Och uh, det, är, det är svårt att fånga, så, att säga. så det, det är inte någonting som man har från början, det är någonting som man mognar med. Och uh, Det är väldigt vanligt att man liksom har frågeställningen i slutet, även när man har liksom, börjat skriva. Det är väldigt vanligt. Så Det är därför liksom, man måste kunna bromsa återkomma, och återkomma. Det är det som gör att en uppsats är väldigt rörig. Och, då man ska kunna hantera det på olika på, på sätt. Också viktigt att kunna mogna. Att tänka så fort ni vet liksom att ni har liksom någon uppsats att skriva, det är viktigt att ta tid. Vad betyder det? Liksom att det blir så bra brainstorming. Så det finns också den där kreativitet som, som ni kan ha från början. Och strukturera en text. Och jag ska inte prata om innehållsförteckning idag, du vet, med det, ni vet med det syfte, frågeställning, metod och material, alla sådana saker. som ni vet. Så det, Man är väldigt specifik, särskilt från uh, spanska, franska 3 fram till kandidatnivån. Uh, det är inte det som är fokus, det finns massor med uh, saker. Jag ska inte prata så mycket om akribi och formalia. Det jag vill liksom är att prata om den där länken mellan kreativitet, brainstorming och hur man strukturera liksom en uppsats i slutet. Uh, sen hur ska man formulera uh, på, det, uh, sätt, på ett lämpligt sätt? Det finns uh, ett problem med att det, vi har ganska många källor, särskilt liksom med det, uh, internet. Uh, vi har också, det beror på fältet, så vissa skriver liksom i språkvetenskap, andra i litteratur. Det finns också en hel del som, som sysslar med samhällskunskap, som vi, kallar, som vi kallar för cultural studies. Sen är det också tillgång till primära källor, det liksom förstahandskällor, källorna som vi vill, originala källor som vi vill ha liksom i originalspråk. Det är ganska viktigt att ha dem i uppsatsen. Det kan bli en diskurs, det kan bli liksom en, en intervju, det kan bli en bok och då om man pratar om bokförlag och så vidare, då måste man hitta ja, den källan. Och sen är det också ganska många andra andrahandskällor som kan också uppstå i, i, i Uh, på svenska, på engelska eller, eller på, uh, på, uh, på andra språk. Så det, det är viktigt att kunna också kontrollera alla dessa andrahandskällor uh, och primära källor. Och hur ska man... Uh, vad är syftet? Vad ska man uh, försöka... Uh, vilken... Uh, uh, vilken diskurs ska man försöka bygga? För det handlar om en diskurs. Ni, ni har någonting, ni har liksom olika språk. Ni ska kanske översätta, liksom det beror på hur ni uh, fungerar. Det ska vi prata om lite senare. Men uh, ni, ni ska liksom skriva en akademisk diskurs i annat språk. Och det är lite konstigt. Men uh, Det betyder att ni också ni måste kunna välja ut lämpliga referenser och vi kommer att jobba med det också idag. Sen börja liksom, uh, skapa uh, en frågeställning. Uh, kanske en frågeställning som har relevans också uh, i olika språk. Uh, uh, första språket, alltså modersmål och uh, target language, uh, språket ni ska använda för att uh, skriva uppsatsen. Och i slutet, för att bygga en övertygande akademisk diskurs, är det ganska viktigt att behärska språket och veta liksom hur, vilka uttryck jag ska använda för att, så att det kan låta som en spansk uppsats eller en fransk uppsats. Där är det lite svårt, lite knepigt. Men det, det fungerar och jag ska visa hur vi ska jobba med den här akademiska diskursen. För att egentligen det är bara saker och tips som man kan tänka på för att kunna förbättra uh, en uppsats. Så det är ganska enkelt. Uh, först ska jag prata om brainstorming och koncentration. Uh, jag ska förklara vad jag menar med dessa faser. Sen ska jag prata om uh, frågeställningen och i slutet uh, the support of the target language in the academic writing. Så so det är hur ska man hitta en kraft uh, i det uh, språket som man ska skriva in. Så so det, so det blir inte bara en översättningsprocess, men det blir någonting som man hittar i, i det här språket. Uh, det är någonting som jag... Alltså det är därför jag egentligen är, är humanist. Är att jag, jag tycker om att när man har ett projekt det är väldigt inspirerande i början, eller hur? Liksom, ni har ett projekt, det är ganska spännande, man vet inte riktigt men ändå ska man flyga <gör> runt tema. Gör det. Gör det för säkerhets Googla inte direkt, kolla inte, för att det dödar kreativiteten. Om ni är riktiga humanister ska ni tänka på, att okay, det är ett ord som ni har, det kanske det är bra att koppla, bara gör den här brainstorming fas. Det måste ta lite tid, det kan vara roligt, det kan vara, det kan vara förvirrande, det måste vara förvirrande för att ni måste liksom flyga runt temat. Så jag tycker att det kanske blir bra också att vända en penna och ta bort maskinen och tänk på vad du skulle skriva om, varför, vilka tema? exempel. För att här fasen kan också ha göra skillnad i en senare fas när du håller på att skriva. Så det är viktigt att du gör den här brainstorming. Det, det är ingen bok som, handlar, som pratar så mycket om den här liksom, fasen. Man pratar mer om den här akademiska diskussionen som man måste ha. Men jag tycker att det här brainstorming, att olika kopplingar är väldigt viktigt. Så det kan gå att bara öppna fönster, se olika möjliga kopplingar. Tänk inte bara på Google. Att Google liksom, sorterar olika källor det beror på en viss tidpunkt, det beror på frekvens och så vidare. Ni måste kunna utmana också maskinen <laughs> från början. Um, sen, jag, jag säger att det kan döda kreativiteten för att om vi har liksom, tusen källor, vi vet inte och till slut det kan bli en risk att man uh, tar olika texter och komponerar en text som är nästan en plagiattext och det är tråkigt. Och det kan hända när man, inte, när man har svårt att behärska språket. Och Meningen är att ni ska skriva en akademisk diskurs av språk. Det är också för att kunna förbättra språket. Det blir en bra övning egentligen. Ni får tänka på det. Så det är synd att man bara har liksom tusen källor utan att ha, liksom att ha tid för att tänka på det. Och sen har ni någonting annat. Men... Drömmer inte på samma sätt eh, på franska, svenska, engelska. Så det är bra att ni har liksom olika språk, använd dem. Hur skulle ni tänka om det var på svenska eller på spanska? Det är också ganska mycket skillnad och ni kan ha liksom skapa andra kopplingar. Eh, fältet, eh, också eh, frågor. Eh, viktigt att kunna att ha liksom olika relevanta, kanske irrelevanta frågor. Det gör inget. I brainstormingfasen kan man liksom göra vad som helst, men man måste göra, kunna göra det. Um, översätt också. Uh, tänk på att när man översätter då är det uh, ganska lätt att uh, hitta andra möjliga kopplingar. Så jag tänkte, det är också viktigt för att i början pratar man om uh, nyckelord och egentligen... Vi är bättre än maskiner, eller hur? Vi är bättre än maskiner för att maskiner gör samma sak. Du vet när man uh, skriver liksom en, en artikel till exempel, då har man fem, sex nyckelord, en abstrakt. Varför har man sex uh, till tio nyckelord? Det är för att artikeln ska vara tillgänglig, sökbar, från stora datapass. Det är, liksom för, det är på grund av bibliotek och katalog som man, hittar, man skapar såna nyckelord. Men egentligen nyckelord är nyckelord bra också för att sen kan man lägga till synonymer. Man tänker på olika begrepp eller viktiga begrepp och även om man har svårt att formulera då är det bra att ha sådana sådana um, viktiga ord för att börja med uh, en uppsats. Så jag tänker, det är inte att ni ska skriva någon abstrakt, det är mest att ni ska uh, fånga um, viktiga begrepp som skulle inte sammanfatta men som skulle beskriva det ni vill göra. Så jag tänkte att uh, det är kanske är svårt eftersom det är, det, det är så få som uh, som skriver liksom en uppsats. Kan ni liksom bara, ni är fyra stycken, fem stycken som skriver en uppsats, eller hur? Ja. Så det kan bli... Men... Så det kan bli svårt att göra det. Jag ska bara tänka på det bästa sättet. Men då, då kan man kanske ta olika frågeställningar. De som skriver en uppsats, ni kan kanske försöka att vara i olika grupper så att ni får också respons och feedback från de andra. Och jag tänkte för de andra, då måste jag tänka på uppsatser. Har ni liksom någon idé av en uppsats som skulle komma på spanska till exempel? La ja, Soledade, <laughs> Gabriel Garcia Marquez och, jag vet inte. Så det är, ska man säga, liksom, ska jag fånga någonting som skulle... Eller um, jag kan tänka redan på en uppsats som ni skulle skriva skulle, skulle, om, om, om det blir något, Men uh, vissa, I vissa en, ska man ha liksom, direkt besvara en fråga. Även om man ska liksom, uh, bygga en egen frågeställning då uh, från den här liksom, uh, frågan, för att, uh, frågan är inte samma sak som en frågeställning. Frågan är det, det, är det ni får och det ni ska producera, den liksom, är en uppsats och inom uppsatsen ska ni kunna uh, visa en frågeställning, en egen frågeställning. Och det, jag tycker, det, det kan vara svårt också för er ibland, för de som skriver. Jag tänkte också i Franska 2, förut hade vi uh, någon uppsats som vi flyttade till, fram till uh, Franska 3 just på grund av det, för att det var lite svårt att uh, se utvecklingen från frågan som ni fick, som, uh, som uh, studenter fick, till frågeställningen. Och jag tycker att den här processen ska man också prata om. Sen vad gäller kandidatexamen, det är en annan sak för att ni väljer liksom, tema och ni försöker att specifiera och definiera temat som ni ska, som ni ska skriva om. Så jag ska försöka att Uh, Fungerar liksom ett uh, tema som är uh, kanske som vi skulle prata om? Eller, eller kan vi uh, ta en av uppsatserna idag? Om uh, vi ska försöka att uh, fördjupa inom det här temat. Vad tycker ni? Ska vi göra det? Så uh, vilket tema ska man ta? Ska man ta? Ja. Vi ska inte göra din uppsats, det är bara liksom ett exempel som vi ska ta. Det var någonting med andra språkinlärning. det var inte du, nej, hörförståelse, det var du. Vad var ditt tema? Alla vet vad IKT är? Yeah. Det är IT-tekniker ungefär, hur? Så det är, ja. Ja, ja. Ja. Det, det är sluttemat. Det, liksom. och, och vilken nivå är det? Är det någonting som du har, alltså målgruppen? Ja. Mm. Okej. Okay. Det är Intressant. Det kan prata också om det senare. Uh, okej, okay. uh, så jag föreslår att vi tar det här temat, om det är okej okay med er, istället för annars blir det liksom lite förörigt. Uh, försök att ha fem till sex Nyckelord. Okay. Uh, och uh, försöka definiera liksom olika möjliga kopplingar. Så det blir den här brainstorming-fasen. Okay, som kanske du har gjort redan, men det är kanske intressant att veta vad de andra tycker. Så ni vet ingenting om temat. Och ni ska försöka, utan att titta på internet, kolla upp på vissa begrepp som ni kan fånga. Är det liksom någonting som låter eller relevant eller inte? Så vi tar några minuter för att göra det och sen ska vi samla och vi ska se vilken täckning vi kan ha. Okej? Okay? Så vi kan beskriva liksom hur det är. Så vi tar några minuter med kanske samma grupper. Ni kan höra liksom era förslag. Nyckelord som ni har? Även om det, det kanske låter främmande för att visa liksom, IKT, vad ska man säga och så vidare. Det gör inget. Man ska ändå kunna försöka... Liksom, ja. <laughs> Kommunikativa verktyg? Okej. Okay. Okay. Mm. Lättillgänglighet, okej. Okay. Så so egentligen... Tillgänglighet skulle räcka. Effektivare språk. Ja, ja precis. Uh, fast om jag vill egentligen språkutveckling, språkinlärning eller... Språkut

Självstudier, på vilket sätt? Mm. Så precis, Så det är bedömning, självbedömning, eller hur? Så det kan man skriva så självstudier, så det, det ingår i självstudier egentligen. Precis. Ja, ja det, är, det är sant. Det kan bli också sådana metoder som flip classroom, omvänt classroom egentligen. Så det är, det är sådana saker. Andra nyckelord som ni Eller liknande? Ja. Inlärningsstilar. Inlärningstider. Inlärningsstilar. Inlärningsstilar, ja precis. Uh. Är det, är det nära? Alltså det är någonting annat än inlärningsprocesser, eller hur? Så det är stil? Ja, alltså att man kan. Man lär sig på olika sätt och på så sätt kan det. Mm. IKT då hjälpa med det. är Den individuella stil att lära sig. Ja, alla är olika. Precis, och det, det ni säger det är ganska sådana ni tolkar liksom redan med sådana nyckelord uh, vad, vad ni ska liksom, uh, uh, analysera. Så inlärningsstilar, inlärningsprocesser, så det är ganska mycket anpassat till eleven, eller hur? Individanpassad. Så vi har liksom processer, ja. Ja, så attityd, eller hur? Så det är Absolut. Så stimulans, tålamod egentligen, vi skulle kunna kategorisera kanske alla dessa nyckelord som ni hänvisar till nu. Eller hur? Liksom tålamod, stimulans, då har vi liksom beteende, elevens beteende. Sen har vi process, skärstudier, inlärningsprocesser, så kommunikation och process, eller hur? Vi skulle kanske har den där kategorin. Alltså det är bara ett förslag just nu spontant, jag har inte tänkt på Så ta inte som exempel kanske. men um, och uh, Tillgänglighet, då är det också kanske tiden som... Uh, är det liksom ska man uh, effektivisera liksom, så tiden så att säga? Det är liksom, ska man uh, kunna uh, lära sig snabbare liksom, ett språk eller någonting annat? Så det, det är det. Så, så processen, beteende, då har vi liksom, uh, inte så mycket, Nej, inte uh, nämnt så mycket nyckelord uh, ro kring rollen, lärarrollen. Ja. Feedback, återkoppling. Så. Mm. Och Individuell återkoppling, eller det beror på. Eller hur? <laughs> ja, precis. Uh, möjliga kopplingar, så ni, ni har liksom det jag, jag, jag sa just nu, beteende, uh, Processer kanske tid. Inte så mycket kring rollen, lära rollen, liksom hur jag ska göra det för att kunna nå det. Så det kan, kan det vara intressant att... Och precis, ja, så det, jag tror det är om jag liksom har ett nyckelord man skulle infoga, så det finns tusen nyckelord som man kan ha, men ändå liknande frågor. Så jag ser att risken för att det är ett attraktivt tema, liksom alla kan tänka på det egentligen, för att det är, vi lever liksom i den tiden. Risken är att man har kanske för snabbt olika proto frågeställningar, så att säga, liksom första prototyp av frågeställningar och påvänta lite med det. Men liknande frågor, vad skulle, det är bra att kasta också några frågor som sen man kan kanske anordna på annat sätt för att formulera liknande frågeställning. Vad skulle bli de här liknande frågor? För egentligen, eller liknande uttryck skulle man säga kanske. Liknande uttryck som, du hade ett tema, hur skulle du kunna formulera liksom ditt tema med annat uttryck? Det var nyckelord, ja precis. Och ett exempel? Ja, nej, nej inte på nyckelord, på en fråga. Ja.

Absolut, inte, inte ett ord, jag vill lägga liksom en mening. Förstår du? Olika meningar. Ja. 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 Av i IKT verktyg. Ja, typ, eller hur? För man tänker liksom uh, redan på sådana saker. För att... Här? Ja, uh, Ipad. Uh, Han pratade om appar också. Det, det blir ju uh, Ipad, Iphones eller tablets. Ja. Så, uh, ja, vi vi kan liksom, vi ska inte, men det, det kan bli bra att formulera också olika frågor, liksom om, om ni börjar liksom göra den här brainstorming. Det blir inga frågeställningar. Vi kan använda oss en prototyp av frågeställning, men det jag vill är att det inte bara är nyckelord, för där kan man ha tusen kopplingar. Det är bra att kunna också ställa frågor direkt, för man ska ifrågasätta konstant under en uppsats och det är ett uppsatsskrivande. Uh, bra, kanske vi ska uh, skynda oss lite liksom, för nästa. Uh, det är också någonting som är, uh, som är viktigt. Är det uh, De som skriver kandidatuppsats uh, med nyckelord, då ska man också kunna i slutet kanske definiera, specifiera en titel. Ganska viktigt för att det är som ett paket. Det ska paketera uppsatsen och det är ganska Tiden måste reflektera vad ni ska göra också. Så det, är, det är därför det är, det är väldigt viktigt att kunna att ta tid för att göra den här fasen på ett kreativt sätt också. Liksom det, det ska ta hur länge som helst, men uh, ni behöver inte ha liksom, dator, även om det, det ska liksom handla om appar och sånt. Det är bara att tänka först, för att det är ni som ska producera uppsatsen i slutet. Det är inte maskinen. För att om ni skulle googla här direkt, ni skulle också hitta tusen eh, kanske liknande frågor också och så vidare, men det är inte samma sak för då risken är risken att man stannar och man vet inte vad man ska göra efteråt för det är så mycket information som man kan hantera. Ja. Det är sant. men när han har temat, egentligen liksom, har vi prata om, om temat, och, och när, när han ska liksom utveckla kanske, frågeställningen, från frågan, där kan han justera lite, säga nej, men det, det är väl kanske för just nu ska jag fokusera mest på det, och vi ska prata om det här. Så det, det, det löser sig. Det som är viktigt är att ni vill skriva kring temat först, ni ska identifiera ett tema, och från temat ska ni kunna peu peu bygga liksom en uh, relevant frågeställning. Det är stegvis, men det gör inget om man säger ”Åh oh gud, jag tänker för att det är en risk” för att det, är så, det är så lätt, och han var också väldigt noggrann och sa hey, ”Kanske jag vill göra någonting teoretiskt?” Nej, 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 nej. <laughs> Undvik inte temat eller undvik inte frågeställning, men det måste, en frågeställning måste besvaras. Om ni bara hittar en frågeställning och det är inget svar i slutet eller det är vaga svar, då, då är det liksom frågeställning som måste justeras. Och det kan justeras i slutet ibland. Så man behöver inte vara där, men det är sant. Det är, det är bra att, att i en tidigare fas att tänka på det. Vi ska prata om uh, exempel också. Uh, tror jag vi inte att göra i, i grupparbete. vi kan liksom gå vidare. För att jag vill också, uh. Så vi är fortfarande i dispersion, alltså det är, uh, brainstorming. Att Uh, ni har nyckelord, ni har liksom liknande frågor. Det som är viktigt också är att kunna uh, ha exempel. Exemplifieringar i början. Så när liksom, ni skriver, då är det, det det jag gör. Liksom, jag har klatt papper, jag, liksom mitt tema, jag har liksom, olika nyckelord, jag har liknande frågor. Och sen har jag liksom, en batteri av olika exempel. Och det är viktigt sen för att kunna jag ska referera mig till alla dessa exempel för att kunna se hur jag skulle kanske uh, motivera uh, mina svar. Men jag tycker att det är, det är också att vi är olika. Det är, så jag, det är som, någon, som om någon skulle förklara ett tema ibland. Du vet, man förklarar mig någonting och jag tycker att det är väldigt abstrakt. Jag säger ingenting så jag behöver också konkreta exempel. Tror det är en del i mentaliseringen så att säga. så Det är väldigt viktigt att ni gör det. Vilka konkreta exempel? Så, uh, är det en, en persona, så att säga. Så det är en gymnasist? Man tänker, man kopplar liksom till gymnasister som skriver liksom vilken nivå och så vidare. Så jag tycker det är bra att vara också väldigt, uh, om man kan, uh, väldigt noggrann med exemplet. Är det Är uh, Vilken nivå, vilken årskurs och så vidare. Så Det är, är sådana saker. Och sen, exempel kan ge uh, kan bli uh, um, i en senare fas, det, det kan uh, leda fram till uh, primära källor som ni också vill ha. Och det, jag tycker det är viktigt i ditt fall att man tänker på det, vilka primära källor? För att om man tänker på primära källor då kan man tänka sen på undersökningen, eller hur? Så frågeställning, undersökning, primära källor, liksom det går ihop på, på det sättet. Så först Exempel. Eller det kan bli översättningar till exempel. Eller hur? Olika översättningar av uh, din författare. Liksom då Det är bokförlag, är det är bokförlag du ska tänka på, är det perioden? är perioden, det är liksom vissa översättningar och uh, allt ska man skriva i början. För då blir det lättare sen att kunna uh, koppla och skapa en uh, sekvens eller en uh, scenario som man säger på franska. Um, är det okej okay med det? Så vilka exempel skulle du ha? eller, eller de andra, Vilka exempel skulle man välja liksom för uh, IKT och uh, gymnasister och spanska? Det kan bli målgrupp, men det kan bli något annat också. Det kan bli ett verktyg. Ja, det kan bli liksom olika saker. Konkreta exempel som ni tänker när ni har ett sådant tema. Det är inte bara målgrupp, det kan vara målgruppen. Liksom Men exemplifieringen är också en del av brainstorming. menar du att alltså, I det här fallet då? Ja. Eh, om det är så att jag inte skulle göra på, eh, på elever, alltså undersökningen utan på själva apparna, då är det apparna som är i fokus. ja så menar du exempel på till exempel då, vilka appar jag skulle Absolut. välja? Absolut. Jag, skulle... oh, jag tänker på Socrative, eh, till exempel. Så det är En bra app för att lära sig. Så det, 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 det kan bli sådana saker. Du? Så det har liksom, olika exempel som ni kan tänka efter. Eh, Språkinlärning, eh, appar, eh, det kan bli också beteende, det kan bli också eh, vad ni vill. Men konkreta väldigt konkreta exempel som kanske ni kommer att använda eller inte. Det får vi se i en senare fas. Ja, precis. I Klassrum, så vi ska tänka på appar. Klassrum eller inte? Läxa. Så om du har liksom kanske klassrum, är det synkronisering? Eller asynkronisering? För det är också viktigt. Asynkron eller synkron, eftersom de kan göra läxor hemma och uh, förbereda en lektion, eller någonting annat, eller en quiz. Då är det asynkron. Alltså, det är ett exempel. Så jag ska inte en, uh, Andra exempel som ni tänker efter, särskilt de som är inte um, Som inte vet så mycket om språkinlärning. Språk, där kan man också ha också andra exempel, väldigt konkreta. Det behövs, det behövs inte att vara så avancerat. Han ja, fastnar du? Det är svårt. Menar du uh, olika appar? Eller inte... Olika appar för att lära sig. Liksom för att det, det, det går i hans timmar. Ja, men jag menar olika appar. Uh, till exempel Babben, som är uppbyggt på det sättet och lära ut. Abs det kan vara ett exempel. Ja. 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 Nej, nej, det, kan, det kan vara någonting som du tänker, ett exempel som du tänker när du när pratar om IKT, motivation och gymnasister, Som liksom, temat som vi valde. Det, det är sådana saker. Men, ja. ja, absolut. Ja Jag Ja, absolut. Det kan bli produkt, det kan bli en aktör, det kan bli en person. Det kan bli en översättare som är väldigt, jag vet inte, den som översätter liksom Gabriel Garcia Marquez på på svenska. Det kanske blir uh, svenska översättare. Så där liksom, du har exempel på att alltså du har namn, du har produkter, du har kanske perioder. Det är det som jag kallar för konkreta exempel. För det du, du säger är kanske en process. Ja, ja lite, grann, lite grann. Det kan bli också exempel som du tänker, men kan, uh, som du inte kommer att välja ut efteråt. Men det är viktigt att ni har det som, uh, som en, en design så att säga. För att en uppsats, det handlar om att designa också frågeställningen så att referenslista, källor, frågeställning, de går ihop. Och sen, det, det, det ska vara rörigt till slutet. Det är i slutet man kan hitta liksom, en struktur, justera. Så det är det som är lite jobbigt, det är så alltså Det är inte någonting som har uh, direkt, du kan skriva en uppsats i en natt. Det har jag inte gjort. Jag det, men det var inte bra. <laughs> Så. Nu ska vi prata om, så det, om koncentration. Det, det, vi har pratat om det och det som är viktigt, vi måste kunna avgränsa så att bort, välja ut, uh, ta bort det som är inte relevant och välja ut de relevanta exemplen. Så det är ganska viktigt att göra det nu och man måste acceptera att man ska inte prata om allt. Du kommer inte att lösa allas problem med IKT och uh, spanska inlärning i Sverige. Det får man acceptera, eller hur? Men inom din frågeställning ska du också kanske bidra till uh, uh, fältet med uh, din forskningsfråga och så vidare. Det är jätteviktigt att göra det. Och Det är därför man, man måste kunna våga. Säg inte Kanske det kanske ska bli teoretiskt för man är rädd att man ska hamna någonstans där man inte kan behärska metoder och, och allt annat. Men det som är viktigt nu efter brainstorming, jag försöker att fånga de nyckelorden som jag vill ta med mig under resan, eller hur? Sen ska jag ta bort de andra. Kanske formuleringar som jag har hittat och exempel. och Vissa ska jag liksom ja, bara kasta bort. Och man får acceptera det. Psykiskt ibland, ja, jag vill gärna för att när man skriver en uppsats vill man gärna liksom skriva stort. För man vill inte bara liksom begränsat. Men det är viktigt, det är som ni ska skala liksom ett äpple eller en frukt. Ni får gå till kärnan, hur? Liksom, så det är det som är intressant. Det är inte att ni ska liksom skada bort allt och det, det finns ingenting sen. Så selection är väldigt viktigt. Man måste kunna avgränsa och uh, utveckla från uh, frågan till en uh, prototyp av frågeställning. Jag säger prototyp för att frågeställningen är inte klar. Uh, så de bästa nyckelorden, ni måste jämföra vad ni har. När liksom har, och Jag tycker att det är bra, jag vet att det är så få som uh, skriver. Liksom, ha ett manus. De som gör det, du vet, de som är uh, uh, skådespelare, liksom, har ett manus egentligen. Man måste ha ett manus när man skriver en uppsats. så Jag, jag kan inte göra det liksom, direkt på datorer, eller det kan vara på datorer om ni vill. Det kan bli en Word -dokument, ett separat word-dokument som ni kan använda uh, för att uh, kunna uh, utveckla Uh, för en frågeställning, då är det bra för att hitta någon slags dramatisering. Så kanske i de där nyckelorden som fanns tidigare finns det någonting som är en kontrovers eller någonting som är annat perspektiv som, som skiljer från Uh, det, här så, det här perspektivet som man har i början. Så det, ni, ni får hitta den här dramatiseringen för att där finns ingredienser för att utveckla en bra frågeställning. Och en bra frågeställning det betyder liksom att det finns en balans mellan källor, frågeställning och exempel som ni ska fördjupa. Känns det bra? Väldigt viktigt. Så det här liksom, det är processen som jag kallar för koncentration så att säga. Man måste också kunna kanske ta en liten risk så att det inte blir en sån här enkel frågeställning. Frågeställningen ska inte vara för komplicerad men det måste kunna fånga komplexa fenomen så att säga. Så Det är det som är lite svårt. Som sagt acceptera att ta bort irrelevanta aspekter. Och ni kommer att hamna här ungefär, i den där zonen som kallas för intermediary step. Ni har också olika källor och ni ska försöka att välja ut de där bästa källorna för att kunna bygga en relevant frågeställning. Och kanske vi kan försöka liksom att kasta några förslag. Så det jag ska inte ta dem men det blir bra för att, för, för, för att tänka på det. Är det okej? Okay? Så vi går vidare. Och där vi också använda andra saker. Är att du hade rätt att säga, men kanske det är, det är svårt att veta, jag vet ingenting om litteraturen. Så jag måste ha liksom några källor, se om det är någonting. Det är klart att man ska testa testa också uh, temat så att säga. Och man, man ska också försöka hitta uh, olika källor. Så jag, jag tycker att uh, viktigt att ni gör också under brainstorming att ni översätter, antingen på spanska eller på svenska, vad ni gör. För att ibland ett nyckelord i ett annat språk kan prata mer <går> än uh, annat nyckelord. Så det, jag tycker att det är viktigt att göra det. Uh, källor. Viktigt också att organisera uh, olika källor. Som sagt, om ni skriver på spanska och ni har i slutet 80 av källor som är på engelska och svenska, ni ska tänka nej. Det är någonting som, är, som inte stämmer här. Det betyder att kanske att jag har missat olika primära källor eller liksom att de mesta källor är i ett språk, men det ska vara konstigt. Uh, Wikipedia. Det, uh, Alltså, det är en bra fråga. Jag alltså, ska prata om det nu. Jag skulle, Wikipedia. Ja, det finns en negativ diskurs om Wikipedia liksom på universitetet. Och jag tror att vi ska bara nyansera bilden vad det betyder. För att problemet är att Wikipedia kan vara en bra, en, en bra start så att säga. Så att man vet ungefär vad som finns. Och vi går via Wikipedia sidor ganska ofta, eller hur? Om ni gör någonting, de, ni går via Wikipedia. Det är svårt att undvika. För att Wikipedia är ganska stort nu. Liksom det är uh, fri uh, gemenskap. Och det som är problemet med Wikipedia är att det är skriben, de anonyma skribenter. Och även om det finns en uh, peer-reviewing, så att säga. Det är inte en vetenskaplig uh, uh, process på så sätt att det finns en uh, peer-review där man ska granska uh, artiklar på ett vetenskapligt sätt, men ändå, det finns en process. Man, man ser en utveckling av Wikipedia-sidor. Uh, liksom de, de innehåller liksom mest uh, uh, mer information, uh, det är liksom mer fakta-orienterade. Uh, jag tycker så här att det är bra att kolla på Wikipedia i olika språk, som ni har. På spanska, på svenska. Och Ni kan se att ibland, det ger liksom en... Uh, uh, kan man säga? En känsla av uh, om, uh, fältet, om man pratar mycket om fältet kanske i Sverige eller i Spanien. Eller hur? Om jag skulle forska om frankismen, liksom, är det någonting som... Uh, om man säger att oh, det är ganska många också i Sverige så det är någonting som är kanske gjort. Så det kan hjälpa till. Så visst, man ska... Uh, jag skulle inte rekommendera att ha som en viktig källa Wikipedia men jag, jag tycker att ibland, kan man, om man hittar liksom en bra sida, man skulle kunna referera. Och jag vet att där kan man ha en debatt om man säger liksom när man har hämtat också informationen. Vilken dag? Uh, retrieved from uh, 12th of may uh, 2016. Också. Så det är viktigt att uh, uh, skriva datumet och allt för att det är sådana nätkällor som uh, håller på att utveckla hela tiden. Men, uh, Wikipedia är nånting som, som kan vara intressant när man har olika språk och det kan bli en start. Och bara för att få ett landskap. Sen ni kan ni också jämföra med um, Nationella encyklopedin på, alltså i, i Sverige, liksom, eller andra källor och så vidare. Men uh, varför inte? Um, bara att ni har också en hierarki av referenser i referenslistan, så att säga. Sen är det också bara andrahandskällor i Wikipedia. Alltså de har börjat lite grann med vissa primära källor men det är väldigt få som gör det. Så det. Det får vi se. Men jag tycker så här att man ska visst försöka att kolla på vilka andrahandskällor som finns kring det här temat. För det kan ge liksom också andra nyckelord och så vidare. Det kan påverka lite grann. Vi ska inte göra den där för att jag ser att tiden går. Men jag vill liksom bara... Någonting som jag gjorde med studenter som jag hade i franska 1, jag gav en Wikipedia-källa att läsa på franska för jag tyckte det var jättebra. Varför inte? Istället för att ge liksom 15 sidor av en bok hade jag en Wikipedia-källa som fungerade allt. Och det som är intressant är att de flesta svaren då var liksom, studenterna väldigt försiktiga, för att jag frågade dem vad tyckte du liksom kring källan, hur kan du motivera det och så vidare. Och jag fick sådana kommentarer, så jag tänkte att det var bra också att kunna uh, uh, kommentera mer. Um, så det är, väldigt, uh, ja, det, är, det är svårt att läsa, det är sant. Det är inte så attraktivt att läsa, man har liksom olika saker, och länkar. Så det, det är också förvirrande, Wikipedia på så sätt. Jag tycker att det är bra för den där brainstorming-fasen. Efter att ni har gjort brainstorming kan ni titta på vad som finns på såna sidor så att säga, och jämföra i olika språk. Det kan man göra, men inte stanna där och inte utveckla så mycket vad som händer sen. För det är inte samma process. Det är inte som att läsa en vetenskaplig artikel. Det finns ganska många fakta. 85% av fakta är relevanta på Wikipedia nu för att man ser en utveckling en enligt forskning. Men jag tycker att man ska vara bara ha liksom ett avstånd, men man ska inte bedöma negativ, varken negativt eller positivt tycker jag. Men där finns en debatt. Det är klart att om ni har bara en uh, uppsats som är baserad på Wikipedia sidor, då är det ett problem med uh, primära källor så att säga. Uh, så. So. Koncentration. Det är som ni säger, ni måste kunna sortera också. Börja sortera olika källor och försöka kategorisera också källor. Jobba med referenslistan. Referenslistan det är inte bara den där black box så att säga. Det är också någonting som vi ska kunna kommentera när du pratar med någon annan. Jo, jag har tagit den där källan, den där källan, jag tycker att den där Uh, sättet att reflektera kring källor är väldigt viktigt. Vi är inte så mycket ibland och vi hinner inte. Uh, för att från... Om liksom, jag hittar din... Uh, om du hade liksom, en referenslista, då kan jag tolka Lite grann din uppsats lite. Dina teoretiska förväntningar. Uh, kanske En uh, metoder som du, som du ska använda. Uh, kanske konkreta exempel som analyseras, allt ska fi kunna finnas i den där referenslistan. Så jag, jag tycker att det är bra. Det är därför vi, uh, vi ber egentligen studenter att göra en referenslista ganska tidigt uh, under kandidatexamen. För att uh, det är viktigt att kunna kommentera och referera sig till uh, den där bibliografin för att kunna sen skriva. Så det, uh, det är inte någonting som kommer i slutet. Även om uh, Liksom, uh, I innehållet, det, uh, det är klart att det, det kommer liksom, i slutet av uh, efterslutsatsen, men det är inte det som är intressant. Paradings uh, det kan vara också intressant. Ni har kanske börjat uh, reflektera över en frågeställning. Vem är dina fiender? Alltså uh, teoretiska fiender. Vem är dina vänner? Du måste kanske kunna, alltså, ni måste kunna orientera er i fältet och veta vilka allianser ni kommer liksom att bygga. Eller hur? Väldigt viktigt. Det finns, kan, det finns kanske eh, paradigmer eller teorier som eh, det går inte att koppla dem direkt i uppsatsen. För att då, om ni har liksom motsatsa, motsatta teorier ni ska fundera, oh, men då, det funkar inte för att uh, jag kan inte använda dessa teorier samtidigt. Och det betyder att ni måste kanske välja ut uh, en teori. Tänk om jag skulle skriva, uh, om jag skulle använda postkoloniala teorier, det kanske skulle inte skulle gå med uh, andra teorier som är uh, precis uh, uh, åt andra hållet. Så då ska jag vara man konsekvent. Går det bra? Tänk på processen. Så det är bra att också du kan se vilka uh, referenser du valde ut. Och sen uh, går vi till uh, frågeställning. Uh, det som är viktigt, jag sa Balansen mellan frågeställningen, uppsatsstrukturen och referenslistan, det, det ska ni ha liksom i fokus hela tiden så att under resan. Frågeställningen kan förstärkas i slutet också. Så ibland, man blir, man har kanske formulerat en frågeställning och man tycker att man börjar skriva och gud. Egentligen, jag tror att frågeställningen skulle vara lämpligare om jag skulle liksom ha den där frågeställningen som är väldigt nära, men som är mer uh, utvecklad. Ni kan göra det, så det är inte någonting som är, som är missat. Det ska inte bero på en uh, rigid fråga, så att säga. Uh, jag också också att det, uh, ni måste kunna besvara frågeställningen, väldigt viktigt. Uh, Undvik sådana väldigt breda frågor som det är svåra, eller vad-frågor, som är inte är riktiga frågeställningar. Eller absoluta frågor. Där liksom alltså vad-frågor, ska jag säga. Försök att nyansera frågeställningen. Det är det som är intressant. Att, det ska, att man kan se en Komplex fråga, det betyder inte liksom att man ska förstå frågeställningen, men det, är liksom, det, det behövs en uppsats för att kunna börja besvara den här frågeställningen. Och det är era frågor, som är, det är inte en fråga som ni har fått. Det är väldigt viktigt också att det är en personlig fråga. Och det är för att ni undrar någonting om IKT till exempel, och språkinlärning eller andra saker. Och Det är därför ni ska ha en undersökning sen. Så ni måste kunna genomföra en undersökning baserad på en personlig fråga som ni har. Tänk på att är det är någonting som jag beskriver bara, så det är också en risk att man bara beskriver och man ska försöka ha liksom en uh, forskningsfråga, så att säga. Det är där, där liksom är väldigt... Svårt, det är därför jag rekommenderar att kanske, om ni vet ungefär Vart ni ska landa, att ni kan också börja skriva slutsatsen, så att ni kan justera sen. Det, så att, ja, det är ingen uppsats som börjar med att jag skriver från början till slutet. Alltså, det kan bli så, men det är väldigt sällan. Eller hur? Alltså, det beror på hur ni gör. Jag skulle vara intresserad av det i så fall. Uh, det är också, som jag, sagt, som jag har sagt, att det blir frustrerande. Man säger att oh, det är jättesvårt och sen ska jag säga det på, på franska, så det är nästan omöjligt. Men, men, egentligen, och där ska vi prata också om olika saker, det är att det finns en fördel i översättningen, i att ni ska liksom hitta kanske idiomatiska uttryck. Ni ska också hitta liknande formuleringar som ni ska använda under uh, uh, uppsatsskrivandet. Så det är, uh, kanske är viktigt. Uh, jag vet att ni ska googla. Först, vi har inte ens att googla. Vi, det är bra att googla. Det kan bli bra också att googla hjärnans liksom, språk. Det kan bli bra att uh, använda en variation av sökmotorer så att det finns uh, Uh, stimulans i uh, de där sökningarna. Det är inte bara någonting som jag googlar och jag ser liksom vad maskinen säger. Jag tror ni måste vara lite listigare än maskinen. Det går att använda maskinen Kraft på så sätt att man ska bygga någonting, man ska kolla och jag ska förklara hur man kan skriva hjärnans uh, språk. Uh, ni kan också översätta uh, frågan liksom, och då ska ni hitta olika formuleringar som ni kan, uh, sen har kanske formulera liksom, en frågeställning i uh, annat språk på ett lämpligt sätt. Uh, ifall att ni har svårigheter att ha liksom, en uh, frågeställning, jag skulle tänka på att ni har temat, kanske subtemat, uh, prototyper, frågeställningar. Det gör inget att ni hittar inte frågeställningen från början. Det kommer sen. Och Nu ska jag bara ställa den här frågan, för sista delen. Vad är din stil? Är det, och tänk på hur du arbetar med liksom en uppsats. Är, det, är du en översättare? Det betyder liksom att du kanske känner dig osäker i annat språk. Är det, är det så att du använder liksom först ditt språk, ditt modersmål och sen du översätter? Eller är du någon som uh, tar risk och uh, som direkt försöker kasta dig i annat språk? Och det, det, det är ingen skillnad mellan. Eller ska du uh, kombinera båda? Jag tycker att det är bra att vi tänkte på sådana inlärningsstrategier, som Så vi tar fem minuter för att se liksom ungefär vilken typ av uh, användare, alltså uh, uppsatsskribent, ni är. Alltså, uppsats, uh, är. Okej? Okay? Så vi tar fem minuter. Kan man uh, se vilka skribenter vi har idag? <laughs> Ungefär så. Det, det, man kan absolut kritisera den här kategoriseringen. Men det jag har tänkte hur det kan vara att, använda ett, alltså, att skriva en uppsats i ett främmande språk. Så, uh, är ni uh, mixer, Translator Explorer? Ja. Explorer? Nej, jag är flexibel mixer. Mixer, ja. Hur många Explorer har vi? Det är sant. Hur många Explorer har vi? Explorer, mixa, uh, uh, nej, det är inte Explorer, Det är den som kastar sig i annat språk och som försöker liksom, att simma. Ja. Hur många översättare har vi? En? Två? Intressant. Och hur många mixer? Ja, ah, ni, ni är diplomater, det är intressant. Det är ingenting som... Uh, ni ser liksom, att det, där, det beror på hur man ska bygga liksom, en frågeställning, skriva, kanske använda också översättningsprocess som en kraft. Och det är ingenting fel. Det är bara liksom, bra att tänka på sin egen stil också och uh, vara konsekvensen. Uh, och det, det som är också intressant är det att uh, du kan, när du skriver, och då ska jag prata liksom kanske om, om, uh, om språket ni använder, men uh, man kan använda såna idiomatiska uttryck, ibland är man osäker. Vad ska man göra? Liksom? Och jag har liksom ett uttryck, jag är liksom rädd att det är kanske är uh, ett svenskt uttryck som försöker liksom att, Klistra in uh, på spanska. Uh, hur ska jag göra för att, för att uh, säkerställa uttrycket? Ja? Finns det finns inte utgivna böcker som, som man kan titta i. Nordstedt har geomatiska uttryck för spanska, franska och så vidare. Och det är ju en källa som jag tror är ganska bra. Den är inte heller på internet därför att den då säljs med upphovsrätt och... Um, men det är ett bra sätt att ta reda på det. Det andra är naturligtvis att googla och se vad som är använt generellt sett. Och se vilket som är flest... Absolut. Jag är också så här. jag är mer barbarisk. Jag skulle googla direkt med citattecken för att kolla liksom hur många jag använder. Och då finns det många källor. Då kan jag se kontexten. Är det verkligen ett uttryck som man hittar? Är det bara... Det står liksom... Det är två träffar. Och det är en blogg. som Det är kanske är som skriver dåligt spanska. <laughs> och det Så det är sådana saker som ni kan göra. Det. Det, ger, det det är intressant. Google är intressant på det sättet. Så Man ska kunna behärska Google. Det är inte Google som ska tänka i för er. Google liksom bara sorterar alla, källor, alla möjliga källor. Och det, inte alla möjliga källor, men vissa källor. Och då är det intressant att kunna se om man kan, man kan lära sig ett språk med hjälp av digitala verktyg med hjälp av datorn. På ett enkelt sätt. Ska man, ska man fundera, kan man verkligen säga så? Är det på svenska? Kan man säga det på spanska? Jag vet att vissa av er, vissa er liksom använder också Google Translate. Det räcker inte med Google Translate. Man kan ta Google Translate och sen kolla upp och justera texten. Så ni kan tänka på kanske om ni är en översättare. Så att säga. Ni kan tänka på, okej, okay, jag har liksom min mening på svenska som, är, som jag vill använda och översätta på spanska. Och jag ska kolla upp hur man kan bygga liksom, formuleringen. Det kan man granska med Google eller liksom, en sökmotor. Det som är viktigt är att jag kan bli säker på att det är någonting som man använder. Eller jag kan också fråga en spansk kompis, men det är inte så garanterat att han vet om det är någonting från 1800-talet. Eller gammalt språk, liksom, ett gammalt uttryck som man har. Liksom, såna saker. Så tänk på det. Så verkligen, eh, Använd inte liksom Google Translate utan att återkomma till själva språket. Så det är det som är intressant. Det är processen som ni gör. Vi, ska skriva, vi skriver en uppsats och vi, har liksom, vi påverkas av olika digitala verktyg. Vi ska använda dessa viktiga verktyg för att få mer kraft i det vi säger. Och Det är därför det är viktigt att kunna översätta, tycker jag. Tänk på också konnektorer för att hur man ska bygga upp en resonemang. Det är ganska viktigt att ha liksom, äh, olika sätt att formulera och att uttrycka sig. Äh, det är det liksom, motsatta konnektörer äh, eller liksom, andra konnektörer? Så jag tycker att det är bra liksom, rent formellt att äh, ha en list av konnektörer som man kan använda i det främmande språket. Synonymer, så det är ganska viktigt och eftersom ni ni skriver liksom i ett romanskt språk, det finns en lång retorisk tradition. Och jag har liksom använt såna latin, uh, uttryck. Viktigt att Vi har pratat om exempel, argumentation disposition, liksom disposition, att det liksom är i slutet man ska kunna bearbeta. Man måste också... Uh, Uppsatsen ska vara liksom klart strukturerat. Och en captatio benevolentiae, det var någonting som Cicero använde ganska ofta för att Uh, Fånga intressen. Det är också viktigt med introduktion på det sättet. att Det blir inte någonting uh, Man vill verkligen uh, orientera läsaren till det ni vill säga. Så det är vissa rekommendationer som, vi, uh, som vi, jag vill liksom ta upp med er uh, idag. Först, uh, försöka att... Uh, inte döda kreativiteten från början. Så brainstorming är viktigt. Även om uh, man kanske brukar inte kommentera så ofta som lärare liksom, hur ni ska brainstorma. Men det är viktigt att kunna ha kopplingar uh, så att det blir lättare. Sen. För att om dödar ni dödar kreativiteten från början <går> blir det svårare liksom, att bygga en uppsats. Det kommer att vara jobbigt liksom, men det kan vara liksom, mindre jobbigt att uh, få uh, den där liksom, kreativiteten i själva Uppsats skrivandet. Tänk på också plagiat. Det är också någonting ibland, man ser olika texter som inte är så bra formulerade för att man vet att man har hämtat en källa liksom, någon annanstans utan att referera liksom, källan korrekt. Tänk på att det, det, det är tråkigt. Det kan hända också i ett främmande språk när man inte behärskar språket. Det är så mycket tid, press. Man tänker, Gud, jag hittar den här texten. Nej, det är väldigt synd att göra det. Och det är väldigt lätt nu, på grund av digitala verktyg, att uh, veta om det är plaggat eller inte. Så vi är ett system. Så det är därför man, liksom, man ska tänka efter och det ska bli så uh, det ska bli personligt. Så att säga. Uh, tänk på att uh, ett främmande språk, det är en fördel. Det är inte någonting som man lägger till, som man ska, kaka och sen ska han ha uh, ingredienser på andra språk, det blir jobbigare. I slutet, det kanske blir mer intressant. För att då har, har ni liksom den här översättningspotential för att skriva någonting bra. Även om det, uh, era uppsatser liksom kan förbättras rent formellt när jag tänker på språket. Men att ni kan resa mellan modersmål och fler språk och det kan bli tvärtom. Uh, om, det liksom, uh, om ni känner att ni skriver liksom, kanske bättre på spanska, franska än på svenska, det är inget. Att ni ska ta den här resan på allvar, för det kan ge ganska mycket egentligen när man skriver. Och jag tycker också att den där empowerment, re-empowering the text, uh, det, uh, det är där liksom, ni, ni, ni ska skriva en vetenskaplig uppsats i en främmande språk. Det är väldigt intressant, det är kul. Cool och i slutet blir man liksom ganska nöjd. Så det, är, det är den där resan som ni ska göra. Och Ifall att ni skulle behöva lite hjälp eller andra frågor liksom jag, de kan också vända er uh, ja, till mig och uh, bara liksom här, kasta en fråga och jag skulle uh, vara glad att kunna svara. Så Det är uh, lite grann den här, liksom, berättande processen. Man ska berätta nånting. Man ska berätta uh, en, uh, en, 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 en liten forskningsresa. Ni är, liksom, ni är intresserade av att skriva om någonting som berör är så ni ska utveckla någonting, en resonemang. Egentligen är det är en mänsklig process. Det är därför vi jobbar liksom inom humanistiska fakulteten, för att vi är humanister. Också, så det är en process, det är en självreflektion, och med hjälp av källor och med hjälp också av främmande språk. Så tänk på den där uh, konstruktionen. så att säga. Bara för att prata om det. Liksom, det finns uh, I pedagogiken använder man ganska mycket den där taxonomi av Blom som man skapade 1956. Uh, det finns en reviderad version uh, från 90-talet. Det, det är därför det, det är egentligen den här processen. från Först försöker liksom, man komma ihåg när man lär sig nånting. Sen ska man förstå, sen applicera, analysera, uh, uh, utvärdera och till slut skapa någonting som innehåller alla dessa komponenter. Det är ganska viktigt att göra det. Uh, det tar tid. och Jag vet att det ibland är det svårt för att vi håller på också samtidigt att lära oss ett främmande språk. Och Det är normalt, så det ska inte vara perfekt. Det är bara liksom att ni justerar båda sätt att skriva. En akademisk diskurs och en text i ett är olika Det är mer en finanslista, eller hur, som jag, jag ska ha. Så det, det var det som jag, jag ville tänka så Jag tänkte på din fråga. Om vi, hade vi tid skulle vi också kunna prata om olika frågeställningar. Tänkte på, kan språkinlärningen effektiviseras på grund av en digital kompetens, till exempel sådana saker hos humanister på spanska eller någonting sådant. Så det, det är också olika övningar som man kan göra. men jag Stort tack för att ni kom. Jag hoppas att det, uh, ni, liksom, uh, ni ska bli uh, säkra för att skriva i ett annat språk. Uh, det är en process, det måste vara jobbigt, men i slutet ni, uh, ni kommer ni att vara väldigt stolta, för att dels har ni byggt en akademisk och en vetenskaplig diskurs och dels har ni också uh, producerat någonting uh, i annat språk. Så uh, lycka till med allt!